I 12 år har Gabby haft ett eget hem och 138 timmars assistansersättning i veckan. Men nu vill varken Försäkringskassan eller Båstad kommun betala för den personliga assistansen. Jag tänkte det var ett skämt, men det var det inte. Gabby har en utvecklingsstörning med autistiska drag och svårbehandlad epilepsi. Hon kan också vara utåtagerande och behöver ha personal som känner henne. Hon behöver ju personal hela tiden. Och varför då inte kunna få bo kvar på sitt eget lugna, harmoniska ställe som hon har bott i 12 år? Trots att Gabby har ett omfattande behov av hjälp så kommer hon inte längre upp i de 20 timmars grundläggande behov som är ett krav för att Försäkringskassan ska betala för personlig assistans. Bakgrunden är att man efter ett antal domar gjort en restriktivare tolkning av lagen. Och Båstad kommun följer deras exempel och tycker att Gabby ska ansöka om gruppbostad. Det är hennes rätt att bo kvar i sin lägenhet. Hon ska inte in på någon gruppboende eller särskilt boende. Till och med hennes assistenter säger det. Det funkar inte för henne. Då blir hon stressad och orolig och otrygg. Och varför ska hon behöva ge upp sitt hem som hon har haft i 12 år? Kommunen hänvisar till sekretess och uttalar sig inte. Försäkringskassan pekar på ny rättspraxis. Monica Zetterqvist har begärt och fått inhibition av besluten och driver ärendet till förvaltningsrätten. Och Gabbys fall är bara ett bland många liknande ärenden som överklagats och som kan leda fram till ny praxis. Och jag har pratat med så många föräldrar, både när det gäller Försäkringskassan och LSS, och de säger att vi orkar inte. Vi liksom lägger ner. För det, jag vet inte hur många som orkar och kämpa på. Hur mår du själv? Skit. Mm. Gabby fyller 33 på söndag. Och hennes mamma och assistenterna hjälper henne tills vidare att leva ett liv som är så likt andra som möjligt. Imorgon kommer deras ärende upp i förvaltningsrätten i Malmö.